I Sverige finns det omkring 13 000 döva personer, medan vi har cirka 1,3 miljoner hörselskadade svenskar, och av dessa har runt 700 000 så grov skada att de behöver hörapparat. John Cleese håller på att bli döv nu håller den prisade skådespelaren John Cleese på att tappa hörseln, berättar han själv i en intervju med tidningen The Mirror. Han säger dock att han inte känner att det tyngre honom, snarare tvärtom. Foto BBC YouTube för Cleese tycker istället att det ska bli befriande, säger han till tidningen, det är inte en börda. Snarare motsatsen, jag tycker det är ganska befriande, säger Cleese till The Mirror. Jag ler och nickar och pekar, han förklarar också att han har en särskild taktik när han möter människor som inte känner till hans hörproblem. Jag ler och nickar och pekar på mina öron. På så sätt är jag befriad från plikten att bry mig om allt strunt som riktas mot mig, säger John Cleese till The Mirror. Och fortsätter foto Wikimedia Commons, jag tycker det är ganska befriande. Själv glömmer jag aldrig Pang i bygget, som definitivt måste vara en av de bästa tv-serierna någonsin. Eller vad säger ni? Skriv gärna en kommentar. Nu skickar vi våra styrkekramar till denne gigant. Dela och gilla för att visa ditt stöd till John Cleese.